Idag är det den 22 augusti 2013. Mitt namn är Leopold. I den här videon tänkte jag visa hur man får igång faxfunktionen på sin Windows 7-dator. Börja med att klicka på startmenyn ner till vänster. Gå in på kontrollpanelen. Här så ska vi klicka på program. Och titta under program och funktioner. Då finns det något som heter aktivera eller inaktivera Windows 7 Windows-funktioner. Då dyker en liten ruta upp som ni kan förstora. Det här tar lite olika tid beroende på vad det är för dator. Och då ska man kolla under utskrift och dokumenttjänster. Det finns ett litet plustecken. Här så är redan bakat för Windows fax och scanning-funktion. Eftersom att jag gjort några förändringar så trycker jag på avbryt. Men om du gör förändringar, tryck på OK och vänta en stund. Stäng ner kontrollpanelen. Gå in på startmenyn igen. Gå in på alla program. Så dyker Windows, fax och scanna upp. Klicka på den. Och då får du upp den här menyn. Välkommen till Windows, fax och scanna. Du kan faxa och ta emot dokument på datorn utan att behöva använda en faxmaskin. Tänk på att din dator behöver en modemport för att få det att fungera. Min vän Tech Blog of Sweden har skaffat in en från Kina, en liten modem till USB-port, vilket jag tycker är bra initiativ. Jag har själv beställt en liknande, fast det är en Ethernet till min USB-port till min Samsung-telefon. I här så är det väldigt enkelt och rätt fram att du väljer vilken mapp du vill få in det till. Du har arkiv, redigera, visa, verktyg, dokument, hjälpfunktion. Allting samlat på vad du behöver. Du har dina faxinställningar. Här har jag en Dell Wireless HCPA minicard modem. Fantastiskt. Och lite andra bandfunktioner. Men det är här som man får igång fax på en dator av med Windows 7. Vi har inte själv använt det så mycket, men ja, det är så det ser ut i alla fall. Frågor och kommentarer är bara att skriva en fråga till mig. Eller till TechBlog och Sweden som använder fax. Tack för mig.